Bakom har vi 6 Shamrock Best. Men leder här vid upploppets början, det är 8 Ira Kiara. 8 Ira Kiara, där bakom 6 Shamrock Best är 8 Ira Kiara för 6 Shamrock Best. Klart grepp om det hela har hon, Emma Wahlberg tillsammans med 8 Ira Kiara. Diskvalificeras nummer 1, Merkur FH Paula Pettersson. Preliminär vinnare då av Svensk Travsports ungdomsserie ungatravet.se's Montelopp, tillika V3s andra och V4s fjärde avdelning, blev nummer 8 Ira Kiara och Emma Wahlberg. Ägare är Marcus Schön, Marcus Melander med flera. Uppfödare veterinär Daniel Söderberg AB i Uppsala. Det är Marcus Schön som tränar. Tvåa blev nummer 6 Shamrock Best, trea nummer 5 Jaras Bahama. Segertid 16,0. Liksom vid segern på Åmål för en dryg vecka sedan, ett glatt ägargäng där Rickard Hansson finns bland annat. Gratulerar. Tack så hemskt mycket, Patrik. Hur känns det? Ja, det är jättekul förstås. Vi trodde aldrig att hon skulle vinna ett lopp och nu har vunnit 2 i rad dessutom. Varför har du tvivlat? Ja, titta hennes tidigare resultat. Och hon är snabb. Ja, det är hon onekligen i Monté. Jättekul. Måste plussa för Marcus och Marcus som gör ett kanonjobb. Och Emma också. Självklart Emma. Hon med 4 ben. Självklart. Kör hårt. Ja. Tack. Emma Wahlberg som har haft ett fantastiskt fint år. Är det 7:e årsegern du tar i och med denna seger? Ja, jag har en i Danmark också men den räknas ju inte. Den har du med dig i hårdisken. Ja. Väntat seger tycker du? Jag ville se hur jag gick iväg från start för så de har inte tagit ett travsteg för de är vagn bakom bilen i alla fall, men det var inga problem alls. Hur jobbar man med att få hästen att gå felfri? Är det bara så att de funkar bäst när det handlar om Monté? Jo, det verkar som hon trivs med i alla fall. Jag tycker det är en annan häst om man jämför mot hon har varit i sulke, så hon trivs än så länge i alla fall. Ledningen var det även på Åmålstravet. Kan man dra någon jämförelse med hästens prestation kontra då? Det känns som jag red mycket fortare idag, eller ja, hon bestämde tempot själv, men det gjorde hon sist också, men hon verkar trivas med det. Emma Wahlberg tar sin första seger här på Årjängstravet. Du får berätta för publiken vem du är. Ja, jag är 22 år, jag jobbar som hästskötare åt Stefan Melander på dagarna och tycker bara att det här är en bonus att jag får rida sån här fin häst. Sulkylopp då? Jo, jag har kört lite också, men det här är roligare för det känns som att jag är kanske lite vassare i sadeln. Framtidsplaner inom travet? Oj, ingen aning, men jag fortsätter med det här så länge jag tycker det är roligt i alla fall. Blir du kvar till imorgon? Ja. Lycka till. Tack. Emma Wahlberg, Marcus Schön och gänget runt omkring, Ira Kiara. Hon tar andra raka segern och har nu tjänat, ja, vad blir det, nästan 170 000.